Idag är jag inte så glad. Tvärtom, jag är arg, frustrerad, nästan förbannad. Jag har tittat på 2 timmar senatsförhör, alltså förhör från den amerikanska senaten. Och jag skulle verkligen inte vilja prata om det, egentligen. Jag skulle vilja prata om att Google har lanserat ett nytt bibliotek för AR- och VR-objekt som kommer att accelerera utvecklingen. Jag skulle vilja prata om det vansinniga att Ryssland nu trumfar igenom en lag mot VPN, mot Virtual Private Network. Ett jättehot mot demokratin och integriteten. Jag skulle vilja prata om bra lagstiftning som i Indien där man nu har ett lagförslag på bordet som kommer tillåta drönarleveranser fram till dörren. Jag skulle vilja prata om att Microsoft nu får lite upprättelse. Det var många som var skeptiska till deras köp av LinkedIn förra året för 26 miljarder dollar. Men nu när LinkedIn inte bara ger en massa bonuseffekter utan också cashar in en vinst på 1 miljard dollar i kvartalet, så är det inte så många som skakar på huvudet längre. Eller jag skulle vilja prata om Bitcoin Cash som är den näst högst värderade kryptovalutan och vad som händer i hela kryptovalutaköret. Istället så måste jag prata om ryska annonser i sociala medier. Jag ville inte det egentligen. Jag ville vänta till vi hade mer konkret att prata om. Men det här senatsförhöret, det fick man faktiskt att dra en säkring. För det är så jäkla sorgligt. Och här är det 2 saker vi behöver ta med oss. Det ena är att vi ska ha koll på proportionerna. Vi ska alltid liksom så här sätta saker och ting i sina rätta sammanhang och hitta balans. Det är det ena. Och det andra är att vi behöver anstränga oss och jobba framåt och inte bara titta bakåt. Att leta lösningar och inte bara kasta skit för gamla synder. I synnerhet när vi sitter i ett glashus. För det är det de här politikerna gör. Så, nu ska jag förklara. Det första är att det har börjat komma siffror på det här nu, alltså hur mycket pengar det här handlar om. Och vad vi kan se i Facebook-annonser enbart här nu, så har det alltså investerats ifrån ryska aktörer 46 000 dollar. Det är jättemycket pengar, det är nästan 500 000 i svenska pengar. Men för att sätta det i balans eller i relation då, så har alltså Trump och Clinton, bara deras kampanjer, investerat 81 miljoner dollar i annonser på Facebook. 81 miljoner versus 46 000. Det är alltså 0,05% av de politiska annonserna på Facebook som kommer från ryska annonsörer då, eller en rysk aktör, jämfört med vad Trump och Clinton annonserade för. Och då är det förvisso så, det är pågående undersökning, så vi vet inte om de 46 000 dollarna är alla pengar, om det har varit fler aktörer inblandade och så. Men vi vet å andra sidan inte hur mycket packen, alltså, och superpacks, political action committees, alltså en slags mjuka lobbyinsamlingsorganisationer, hur mycket annonser de har köpt. Utan i detta läget så pratar vi bara om Clinton och Trump och deras egna kampanjpengar. 81 miljoner jämfört med 46 000 dollar. Och när då proportionerna ser ut på det viset, så måste vi nog kunna konstatera att hur duktiga ryssarna än var, för det verkar de ha varit. De har varit mer riktade, de har varit mer spetsiga i sina budskap, de har fått relativt stor spridning jämfört med hur lite pengar de har lagt. Men om vi bortser från det för ett ögonblick och bara tittar på liksom effekterna av det här, så kan vi nog konstatera att det här har haft en ytterst liten potentiell påverkan på valet. Och då är det ju intressant att använda det här som en signal istället. Alltså om det här händer nu, hur ser det här ut om vi drar fram den här linjen? Hur ser det ut om vi inte bara pratar om köpta annonser, utan vi pratar om organisk spridning? Om vi pratar om hela den här plattformen? Om vi försöker liksom göra jobbet på riktigt med att titta på hur vi ska hantera politisk påverkan och utmaningar mot demokratin i det stora perspektivet i alla våra internetkanaler i den här digitaliserade eran. Istället för att skjuta in oss på att sitta där och peka finger. Då kommer vi in på det andra, och det som riktigt gör mig frustrerad är att de här kloka senatorerna sitter där och istället för att säga okej, det här var kanske inte så farligt det som hände nu, men hur ska vi lösa det här framåt? Så sitter man timme ut och timme in, känns det som, och kastar skit för gamla små synder och detaljer och verkligen anstränger sig och nästan var så här lite fyndigt spetsig när man ska ställa aktörerna från Facebook och Google och Twitter emot väggen och utmana dem och visa hur cool man är och så. Om man nu tycker att det här är så jävla viktigt, varför gick man då inte före och sa så här att om vi nu har
tvingats reglera traditionella medier när det gäller politisk annonsering idag. Om vi ända sen The Daisy Girl, googla det och titta på den. The Daisy Girl var en av de första kontroversiella politiska annonsfilmerna eller annonsklippen i tv. Och hur sen det tog tid för oss att reglera det och hantera det här och hitta ramar runt och få koll på finansieringen och var medlen kommer ifrån och transparensen och så vidare. Om vi nu har gjort det för traditionella medier och vi har haft digitala internetmedier i 20 år, varför har vi i så fall som lagstiftare inte gått före i den här processen? Vad har vi vad har vi för jävla rätt att sitta där idag och bara peka finger istället för att se till vårt eget ansvar? Och det är någonting som jag tycker att vi allihopa måste bli duktigare på. 1. Se proportionerna och 2. Försöka titta framåt istället för att peka finger bakåt. Du kan säkert hitta något område idag där du kan utmana dig själv med det.